Jag kommer att delta i ett seminarium som medieinstitutet Fojo håller i idag om hot och hat mot journalister och om vikten av att vi uppmärksammar de här frågorna och jobbar systematiskt med dem. Hur viktig är den här dagen? Det är en väldigt viktig dag. Det är en väldigt oroande omvärldsutveckling vi ser. Pressfriheten minskar i världen. Auktoritära stater som skaffar sig kontroll över media, hot och hat mot journalister. Och varje hot mot en journalist är också ett hot mot vår demokrati. Så vi kan aldrig slå oss till ro, utan vi måste fortsätta jobba. Just i Sverige så har Sverige har nu halkat ner till en tredje plats från en andra plats förra året. Är det här allvarligt, eller hur ser du på den här nedhalkningen? Ja, det är det. Sverige ligger ju bra till, men vi ska inte slå oss till ro och vara nöjda. Och just den här nedgången pekar man ju på handlar om det ökade hotet och hatet i inte minst digitala miljöer mot journalister, vilket är helt oacceptabelt och riskerar att leda till självcensur. Varje hot mot en journalist är en hot mot vår demokrati, och här behöver vi fortsätta jobba hårt. Vi har en handlingsplan som regeringen tog förra mandatperioden för det fria ordets försvar, och där kommer jag att göra mitt för att fortsätta det arbetet på en ambitiös nivå. Mer konkret, vad innebär det här arbetet som ni gör för att motverka hot och hat mot journalister? Det bygger på tre delar. Det ena, det handlar om att inhämta kunskap, vilket är viktigt för att förstå vad det är vi ska jobba med. Det andra, det är förebyggande arbete och stöttande arbete också. Där är ju medieinstitutet Fojo har ett uppdrag att stötta journalister i det arbetet. Det handlar också om att jobba med förtroendevalda och konstnärer och alla de som står upp för det fria ordet. Sen den tredje delen, det är också att vi ser till att de rättsvårdande myndigheterna gör sitt jobb, polisen. Också att vi har en lagstiftning som är tillräcklig. Vi måste ju komma ihåg att ofta handlar det om ren polisiär verksamhet och brott som måste bekämpas. Pressfrihet handlar ju också om att politiker och myndigheter inte ska stoppa journalister från att skriva och rapportera fritt. Nyligen så kom ju de här uppgifterna om att Försäkringskassan skulle sluta lämna ut uppgifter till journalister. Hur har du sett på hela den här historien? Är det någonting som oroar dig? Offentlighetsprincipen är fullständigt fundamental för vårt demokratiska samhälle. Och det handlar om att man ska kunna ta del av uppgifter för att kunna granska, för att kunna skriva, för att kunna kritisera. Sen det här enskilda fallet kan jag inte kommentera. Varför inte det? Ja, frågan måste du ställa till ansvarigt departement och statsråd. Men offentlighetsprincipen är helt grundläggande i vår demokrati. Men som demokratiminister, är det inte också ditt ansvar att samtliga departement följer den här balken? Att man gör sitt för att bidra till ett öppet och fritt press-Sverige? Vi har den lagstiftningen och den ska självklart följas. Men har du reagerat på något särskilt sätt när du har följt rapporteringen om Försäkringskassan just? Vår lagstiftning ska följas. Vi har en offentlighetsprincip. Den är helt grundläggande. Men frågor om det här enskilda ärendet, det måste du ställa till ansvarigt departement. En annan fråga då som är en följetong i media är ju frågan om Dawit Isaak och Gui Minhai. Båda sitter fängslade i Kina respektive Eritrea. Vad gör du och regeringen för att få de här personerna fria? Det här är två stycken fall som är prioriterade och som regeringen och utrikesdepartementet jobbar med. Kan du utveckla det? Nej, utan det här handlar ytterst om en säkerhetsfråga för de här inblandade personerna. Så att här måste utrikesdepartementet kommentera de specifika fallen. Men du som demokratiminister, det är två svenska medborgare som sitter frihetsberövade. Hur allvarligt är det? Det här är två fall som är prioriterade och som utrikesdepartementet och regeringen jobbar med. Men av säkerhetsskäl så går jag inte in och kommenterar mer. En annan fråga då, om vi blickar utrikes och mot Ungern som 2006 var bland de 10 bästa länderna i världen på pressfrihet. De har ju rasat till plats 73 och är nu näst sämst i EU. Ser du någon anledning till att det har gått så illa för Ungern? Är det de här populistiska partierna, och hur farliga är populistiska partier skulle du säga? Ja, det är farligt. Europarådet har tittat på utvecklingen i Europa i flera länder där Ungern är ett av dem. Där det sker gradvis allvarliga inskränkningar i både pressfriheten och också i grundläggande delar i demokratin som föreningsfriheten. Och där pekar man ju på att just populistiska
auktoritära ledare tar olika steg. Det kan handla genom aggressiv opinionsbildning, det kan handla om ren lagstiftning eller påverkansarbete där man på olika sätt snävar in medias frihet, genomför begränsningar. Det är väldigt allvarligt och det måste vi driva på för att säkra att inte den utvecklingen fortgår. Och det är ett arbete vi måste dels säkra upp vårt arbete här i Sverige. Vi måste självklart också lyfta frågan på europeisk nivå. När du går och lägger dig här ikväll, det är pressfrihetens dag. Vad hoppas du kunna se tillbaka på under dagen? Och vad, tror du att den här dagen leder till någonting positivt? Ja, jag är väldigt glad att den uppmärksammas av många aktörer. Att det skrivs och pratas om vikten av pressfrihet. Att journalisters situation lyfts. Jag ser fram emot också bra diskussioner nu på seminariet som jag ska delta i senare idag. Om hur vi kan ta det här arbetet vidare och hur vi kan jobba vidare mer konkret.